Hej och välkomna. Vi tänkte ha ett litet panelsamtal om WordPress och saker runt omkring WordPress. Och det här är på svenska. This is in Swedish. Om ni inte märkte det. Men om någon har en fråga så skrik ut den då. Det gäller rent generellt. Finns det en fråga så ropa och skrik och hoppa och vifta. Sen kommer jag upprepa frågan till panelen så att det kommer in i all livestreaming och så vidare. Okej, först och främst, viktigast av allt är att... Nej, jag bara skojar. Jag heter Tord D. Hedengren och jag är vd på Odellis och det är jag som ska försöka hålla ordning på det här. Vi får väl se hur det går. Och eftersom jag är lat så har jag bett det här kära gänget att presentera sig själva. Så varsågod. Hallå, hej. Jakob heter jag och driver en webbyrå som heter Triggerfish. Vi jobbar uteslutande med WordPress och riktar in oss på ganska stora företag och organisationer med plattformen WordPress bara. Jag heter Petronella Turesson. Jag jobbar också på en webbyrå som heter Fröjd där jag är digital rådgivare. Vi jobbar med WordPress bland annat, ska jag säga. Och jag heter Karin Talliga och jag är frilansare och jobbar själv och gör egna projekt och använder WordPress i att göra hemsidor för mest privatpersoner och mindre företag. Henrik Löfvenhamn, Riksantikvarieämbetet. Så jag är här i beställar- och användarrollen. Vi har haft WordPress både internt och externt sedan 2012. Så det är gänget vi har till vårt förfogande idag. Jag tänkte börja med dig, Henrik. Berätta varför ni valde WordPress och framförallt kanske till vad? Ja, men det var 2012 där det skulle byggas nya sajter både externt och intranät. Vi vill ju följa open source-spåret så mycket vi kunde. Så det var ju WordPress, Drupal, Joomla. Joomla uppdaterades inte jättemycket då. Men vi satt oss ner och gick igenom verkligen för- och nackdelar med både framförallt Drupal och WordPress. Både med IT, med konsulter, oss själva, användarvänlighet och liknande. Just då var väl Drupal lite svajigt med uppdateringarna. Så det blev WordPress av allting. Och där är vi kvar. Hur mycket jobbar ni med att förbättra och vidareutveckla WordPress och er installation idag? Det är ett ständigt arbete just nu. Vi hade ett glapp på något år i början där vi inte utvecklade alls. Men nu är det en ständig process med små förbättringar hela tiden. Ganska välstrukturerat faktiskt. Så bygga ett intranät på WordPress, är det en bra idé, Petronella? Ja, det skulle jag säga. Varför det? Det kan vara både en bra och dålig idé. Nej, men vi har ju pratat en del om det här. När väljer man WordPress? När väljer man inte WordPress? Jag ska inte svära i kyrkan när jag bestämt mig för. Men det är ju, WordPress kan göra en massa olika saker. Det är ett fantastiskt publiceringssystem. Men som sagt, vi väljer ju ibland andra lösningar också. Kanske inte utifrån vad som inte går att göra med WordPress. Utan mer utifrån vad behovet är och vad som löser det allra bäst. Men intranät i WordPress, absolut. Jag är för. För. Hur många här inne är för ett intranät med WordPress? Händer upp? Ska vi säga 70%. Är det någon som vill berätta varför ni inte är för det? Jag tycker att WordPress är byggt för att sprida saker. Ett intranät är oftast en integration. Så Andreas Ek här tycker att WordPress är byggt för att sprida saker och att ett intranät är mer slutet. Och, vad tycker vi om det? Är det en rimlig fundering, Jakob? Ja, men det finns ju såklart i det du säger. Men jag tror att vi märker jättemycket fördomar kring WordPress att det inte passar som ett intranät. Väldigt, väldigt mycket fördomar ute på marknaden. Och när man kommer in så ibland så passar det inte om det är en stark Microsoft-miljö där man ska in med SharePoint eller det finns väldigt mycket Microsoft in, då kanske vi inte rekommenderar. Men normalt sett så passar det ofta. Men Andreas har en poäng där, helt klart. Så är det. Karin, har du någon gång sagt nej till ett uppdrag för att WordPress är fel? Jag har väl med turen att jag har haft de små sajterna och det har varit så här, WordPress funkar nog bra. Fast nu börjar det komma ett
nästan så, om det kanske är lite för komplicerat, beror på lite på tekniska kunskaperna hos kunden. Nästan som man får så här, om du inte riktigt har koll och inte vill ju insätta det in, så kanske Squarespace är bättre. Men oftast har jag haft folk som var väldigt glada och nyfikna och väldigt gärna vill att jag ska lära dem. De är väldigt så här DIY, hands on. Trevligt gäng det där. Hör ni, om vi ska försöka hitta ett läge där man inte ska välja WordPress, eftersom det finns ingenting roligare än att svära i kyrkan. Vad skulle det vara? Hur skulle man gå tillväga? Petronella, när säger ni nej? Jag får sparka för mina kollegor. Ja, alltså, jag tror inte, jag har inga fasta principer om när det absolut inte passar sig, men det kan ju vara när det liksom är, ska krävas hög prestanda, du ska ha många integrationer och externa källor och grejer och så. Det, ja, det kan funka bra med andra lösningar. Vi gör ganska mycket Django nu, Python-ramverk som ja, funkar ganska bra. Pitcha det. Pitcha Django. Pitcha Django. Är det verkligen rätt tillfälle? Absolut. Nej, men till Django finns det, är ett ramverk för Python, och det finns också CMS-lösningar, både Django och CMS, och ett som heter Wagtail som vi använder oss ganska mycket av. Och ja, det kan väl göra i stort sett ganska mycket som också WordPress kan, men vi har sett att det lämpar sig ganska bra när man bygger mer appiga lösningar och tjänster och sådär. WordPress har ju numera ett REST API som vidareutvecklas och förhoppningsvis blir helt färdigt någon gång snart med autentisering och hela köret. Det i sin tur gör ju att det potentiellt blir lättare att integrera lösningar. Är det här någonting som ni tar i åtanke när ni ska tipsa en kund om kör WordPress, det finns ett API? Jag kan svara jättesnabbt först att vi har inte använt REST API från WordPress, men vi har byggt liknande lösningar själva tidigare, och det är ju ja, så det är jätteintressant. Det är en väldigt intressant utveckling för WordPress generellt, men vi har inte gett oss på det riktigt än. Kanske någon annan som har gjort det kan. Nej, men inte vi heller har gjort REST API ännu. Vi hade mycket diskussioner om det inför den här sessionen, och vi bygger webbplatser där vi jackar in oss mot andra, Visma, Lundalogik eller någonting, och de har oftast API-erna för oss, snarare än tvärtom. Men det är framförallt när man bygger en tjänst. Det är ju först där kanske REST API kommer in och där är inte alltid WordPress super tillämpat. Men jag tror att du har en del att säga om det här. Ja, över till dig, Tord. Nu ska inte jag hogga panelen, men det fina med REST API är ju att vi kan koppla ihop saker och ting mycket lättare. Så om till exempel Visma är öppna nog så ni kan skicka och ta emot både och, så blir det ju lättare om det finns ett API som i sin tur talar med ett annat API. Man slipper bygga så mycket mellanlager, man slipper bygga så mycket speciallösningar för att den ska tajma ut medan du väntar på data och så vidare. Jag tror REST API kommer bli jättestort, därför att det betyder att världens största CMS nu är tillgängligt via REST. Och det kommer att bli ballt. Det kommer också förändra hur vi bygger frontend. Därför att vi kommer då i större utsträckning kommunicera med API istället för vad vi är vana vid, bygga teman med välbekanta men kanske inte 100% optimerade POP-lösningar. Så det blir ett par spännande år. Speciellt med tanke på appar och sånt där. Därför att det betyder att du kan bygga hela din backend i WordPress, och hur du sen serverar det framåt, det är rätt så irrelevant. Hur många i publiken har börjat jobba med REST API i projekt? Ska vi säga 1, 2, 3? Nej, jag bara ska. 10% säger vi på kul, eftersom det här är en som väldigt påläst publik. Det är imponerande, för att det här är faktiskt inte helt och hållet släppt. Det är bara delvis släppt, så man behöver jobba lite extra för att göra saker med det. Hörrni, nu hoppar vi vitt och brett för att det är roligast så. När ni sätter upp en sajt åt en kund eller åt er själva eller beställer en sajt, hur tänker ni kring backup? Förlitar er enbart på att er webbhost ska lösa det, eller har ni externa lösningar? Jag tänker börja med det igen, Henrik. Mm. Vi driftar allting internt hos oss, både internet och externt. Och det är ju virtuella server, så det går ju på den vanliga IT-backuppen. Och om jag har förstått IT rätt, så backas det ju upp kontinuerligt. Så skulle någonting
gått pipan, så kan vi backa en timme eller backa ett dygn eller backa en vecka. Så den backuppen finns. Om våran serverhall brinner ner så är det lite sämre med backuppen. Vi har ingen nöjd sajt och liknande, men den vanliga backuppen funkar. Men det finns utvecklingsserver och testserver och liknande också. Karin, hur tänker du när du pratar med kunder? Hur tycker du att de ska jobba med backup och hur många tar dig på allvar när du säger att de ska betala extra pengar för backup? Ja, nu är det så, jag har inte gjort allting själv, utan ofta så blir det då att jag rekommenderar tillägg och får försöka liksom upplysa kunder om vikten av att göra det här och så där. Sen brukar det ofta bli att jag har inte någon gång så kommer ett år senare och bara, hej, kan du uppdatera min sajt? Jag har inte uppdaterat den på 1,5 år. Jag vågar inte trycka på knappen. Ja, okej, så får man göra det. Och så, men ibland har de lyssnat på mig faktiskt och så har de installerat någonting och så finns det ofta en backup. Men det är också det här. Jag har inte integrerat tjänster att jag tar hand om det efteråt. Jag skickar iväg ett paket till dem och så får jag försöka upplysa dem om best practice. Liksom. Mm. Vad har panelen för favorit backup-lösningar förutom webbhotellet att ta hand om det där? Det är den. Vi lägger över det på drift helt enkelt. Vi har dedikerade server för allting och det, ja, vi lägger över ansvaret där. Det är ganska skönt. Men vi har också den typen av stora kunder kanske som tycker att det är viktigt att ha råd med den typen av lösningar såklart. Ja, men det är samma svar från oss. Och det vi ser många kunder som kommer till oss har installationer som har fel versioner. Att man ligger på en gammal version och så kommer man till oss och ska försöka få upp allting. Och det är snarare det som jag tycker är ett problem idag än själva backup-lösningen. Det finns superduktiga företag här i publiken som jobbar med jättebra backup- och driftslösningar. Men problemet med att uppdatera WordPress löpande, det ser vi som ett större problem ute på marknaden idag än själva driften. Så hur pitchar man det till en kund? Hej, jag har nu byggt den här saken för mer eller mindre mycket pengar. Nu vill jag pengar varje månad för att se till att du inte har sönder den. Hur säljer man det? Ja, men som med all mjukvara så måste man uppdatera den. Ingenting lever av sig själv, utan all mjukvara måste uppdateras. Och våra kunder förstår det. Jag säger, mognaden att förstå det har blivit större och större. Men däremot så kommer det mycket sajter till oss som inte är uppdaterade. Någon annan som har en fundering kring förvaltning? Hur gör du, Karin? Ja, men det är just det. Då kommer de tillbaka och säger hej, jag vågar inte trycka på knappen. Försöka förklara. Ja, men det borde inte vara något problem. Men sen har jag tror också det blir just eftersom jag förklarar för dem. Ja, men jag trycker inte på knappen live utan jag laddar hem den först. Och så uppdaterar jag och sen så funkar det. Så uppdaterar den live och då tycker de att det är en trygghet. För att de har inte kunskapen att ha en staging site. Liksom. Så de kommer till mig i alla fall. Även om de kanske kan trycka på knappen så vill de gärna ha den säkerheten. Att ja, men jag gör det först lokalt och sen så kollar jag att det funkar live. Så då tycker de att det är praktiskt att komma till mig ändå. Det finns ju få saker som är värre än när en backup går åt helvete. Hur många har haft en hårddisk som brinner upp och tappat data? Fråga publiken, hur många har tappat data av ett hårddiskhaveri? Ja, det där är mer än hälften. Så vad skulle hända om hårddisken brinner upp på servern? Ja, då har ju webbhotellet eller driftbolaget förhoppningsvis en backup på det. Men låt säga att den inte kördes den dagen av en anledning. Hur kommer man undan det? Har ni några funderingar på hur man bäst säkrar sig mot det som inte ska hända? Alltså jag har i alla fall ett exempel på hur det kan vara, som jag nämnde för Karin här precis innan. Att jag frilansade själv för kanske 8 år sedan och byggde lite WordPress-sajter för små företag. Och det var faktiskt en man som ringde mig igår, därför att hans server hade brunnit upp på riktigt. Och jag byggde en sajt för 8 år sedan. Jag fick leta fram en gammal extern hårddisk som jag hade i en garderob och leta fram det här. Jag hade ju såklart inte databasen och sådär, men jag hade temat kvar och liksom filerna. Så att, så kan man ju göra. Ringa den man jobbade med för 8 år sedan och kolla om det möjligtvis finns något. Så ring Petronella. Bra. Här har min fråga uppe.
Här kommer ett jättebra tips att använda tjänster som Google Cache och Wayback Machine för att ta fram en dump som förhoppningsvis då är komplett och därmed kan rädda lite av materialet. Så tänk på det ifall Petronella inte svarar i telefon. Ja, precis. Om inte jag svarar så ring Wayback Machine. Det är också väldigt bra för att leta upp gamla synder som man själv har gjort en gång i tiden. Ja. Hörrni, vi hoppar, ja, absolut. Också viktigt att ha en backup på flera ställen så man inte bara har sin egen lokala eller sin egen raidade disk eller något sånt där, utan att man sprider ut det på flera ställen i molnet, som sagt. Väldigt viktiga saker, för förlorad data är inte kul. Det finns en hel del bra tillägg som kan hjälpa till. Vill man betala lite så är VaultPress att rekommendera. Det finns ett antal tillägg som synkar till Dropbox och mailar dig zip-filer av din databas, vilket självfallet inte riktigt lirar när det blir stora sajter. Men fundera på backup. Det är väl kanske någonting vi kan enas om. Ska vi se om vi kan enas om det här. Vad tycker ni om Jetpack? Karin? Nej, jag fick den frågan tidigare. Och var så här, men vad tycker folk om Jetpack? Det verkar vara liksom antingen hata eller älska eller något sånt där. Min erfarenhet när jag jobbade som lead developer för ett tema, då var det mest det att det var så himla mycket att hålla reda på för att man skulle vara kompatibel. För det kommer alltid använda att vara så här, do you support infinite scroll? Okej, jag måste fixa det. Så det var mest det perspektivet jag hade, att jag måste hela tiden testa allting med Jetpack. För det är så många användare som har det. Men jag själv faktiskt inte använt det så mycket för mina kunder. Men jag håller liksom koll, för att det är så många som använder det, så det gäller att hålla sig uppdaterad. Mm. Jetpack funkar väl kanske mindre bra för ett intranät, men Jakob, använder ni det på någon, hos någon kund? Nej, faktiskt inte. Någon kund som har bett om det? Nej, faktiskt inte. Så att, vad skönt. Jag vet inte om du säger något om oss eller om dem, men nej. Hur många här inne använder Jetpack i någon form? En väldigt liten andel, ska vi säga 7,2%. Det kan man förstå, för att det finns en uppfattning om att Jetpack är tungt och helt enkelt mer bloatware än någonting annat. Om det verkligen är sant eller inte, det får väl kanske någon annan svara på. Men det är ett steg för många som kommer från WordPress.com och sen vill ha en egen installation, men är van vid samma typ av statistik eller kommentarer eller infinite scroll för den delen. Vi skippar det och funderar på hur vi ska göra användarupplevelsen i WordPress bättre. Därför att vi har ju en hel hög med tjänster som helt enkelt ser bättre ut och är lättare att jobba med. Jag tänker framförallt på Medium, men även någon som har varit inne och petat i Tumblrs redigerar på sistone ser hoppla. Squarespace är också ett bra exempel på hur man får lite mer sexighet på sin skärm som användare jämfört med, ja, ärligt talat, ett UI som ser ut som någonting från 2004. Så är det här någonting man borde jobba med när man beställer och utvecklar en sajt? Henrik, funderade ni på hur ni skulle få era användare att trivas? För det första, det CMS vi hade innan som också var någon sorts open source med en utvecklarbyrå var ju så fruktansvärt dåligt. Så att WordPress var ju någon sorts himmelrike i jämförelse. Och vi utbildade våra medarbetare på mindre än en timme egentligen idag. Och då pratar vi nästan alla medarbetare. Men det är klart att det har inte hänt så mycket på de 4 år som vi haft WordPress. Alltså användargränssnittet ser ju ungefär likadant ut. Det är klart man vill ha det ännu lättare och ännu enklare. Alltså jag tror att våra användare vill nog gärna redigera i frontend. Det kan jag tänka mig, för det är ju så, då är det bara att klicka och skriva. Så det tror jag behövs. Någon sorts vidareutveckling och ännu lättare. För att som sagt, konkurrensen börjar bli stor. Ja, de andra tjänsterna är ju så lätta att använda. Hur möter vi det? Ja, men det är från kund till kund skulle jag säga. Vi har haft sajter där
det är trädgårdsdamer som ska uppdatera någon trädgård, och det är damer mellan 60-70 år, och då kan vi inte släppa in dem i admin, utan då måste man bygga enkla saker framåt. Men det beror helt på från case till case att hur datavana de är. Men det finns ju lösningar som man kan bygga enkla saker framåt. Så har vi löst det. Ja, men jag tänker återigen, om man tänker sig att WordPress kanske inte alltid är rätt lösning. Till exempel om man vill ha en bloggplattform. WordPress är toppen för det. Medium skulle också vara jättebra kanske. Squarespace är jättebra på massa olika sätt. Så att jag tänker även åt det andra hållet där. Inte om man ska göra mer avancerade, customizade lösningar, utan enklare lösningar. Man kanske har enkla behov. Och då är det klart att man kan välja en annan lösning som löser just det problemet man har. Det är jag personligen jättemycket för. Och just det här också med att jag känner att kunna rekommendera andra lösningar ger mig trovärdighet i när jag väl också rekommenderar WordPress. Så att bara att ha de alternativen klara för sig är väl jättesunt, tycker jag. Och för att göra WordPress admin enklare handlar kanske mer om att stänga av saker, liksom att inaktivera vissa delar och så vidare. Vi pratade en del om plugins tidigare under lunchen här, och att vi låter inte kunder gå in själva och lägga till plugins och så vidare. Det är ju, då skulle inte vi längre kunna stå för säkerheten och för att allt skulle funka som det ska och så vidare. Så det kanske handlar mer om att liksom städa bort saker som man inte behöver. Som man inte behöver oroa sig för. Som man inte tror som trädgårdsgubbe eller vem det nu är. Att jag kan ha sönder någonting genom att trycka på den här knappen. För det ska man liksom inte kunna egentligen. Men jag tror också det är bra det här med att stänga av saker. För jag tänkte också ett tag, eftersom jag... En del av mina kunder är inte särskilt tekniska, så har jag tänkt om jag skulle förenkla saker. Men då har jag också insett att en del kommer från wordpress.com. Och det är lite annat gränssnitt, men de är liksom vana vid att hitta vissa saker. Så tar bort det en sak, men om jag börjar förändra för mycket, då känner de inte igen sig. Så det finns också en igenkänningsfaktor i att har man väl lärt sig WordPress, så känner jag igen den även när jag tar nästa WordPress-site. Så jag har också gått den här balansgången, så här, men stänga av saker är ganska enkelt, för det, då har man inte flyttat om för mycket. Men det finns plugin som liksom flyttar om hela meninsidan. Då tänkte jag att då blir det förvirrande för den som har en gång lärt sig. Liksom. Ja, men jag håller med. Nu pratar vi också väldigt mycket bara om det praktiska kring liksom hur gränssnittet ser ut. Men jag tycker att den viktigaste delen är att utbilda kunder eller göra enklare för dem. Det är att prata om syftet med sajten. Vad ska man åstadkomma för någonting? Vilken typ av innehåll ska man jobba med? Det brukar tydligen vara de svåraste frågorna idag. Jag läste en undersökning som jag tror görs årligen som heter Hur mår Sveriges webbplatser, som Web Service Awards ger ut, tror jag. Där de har frågat webbansvariga på Sveriges företag, kommuner, landsting och organisationer kring deras förhållande till sin webbplats. Och där sa, tror jag, 78% sa att de hade ett tydligt syfte för vad sajten skulle göra. Av de som är ansvariga för sajterna så är det alltså, de utöver dem vet alltså inte vad de har för syfte med sajten. Och jag tror att det var 57% kunde säga ja på att de visste vad de olika undersidorna hade för syfte. Jag tycker det här är lite sorgligt, kan jag känna. Eller, ja, de visste inte heller vad målgruppen var. Vet man för vem man vill göra vad och varför, då är det ju så mycket lättare vad man än vill åstadkomma, oavsett hur gränssnittet sen ser ut, skulle jag säga. Är det någon som håller med? Nej. Där uppe. Men snälla få tummar upp för att du håller med, helt enkelt. Fråga kunden så att du vet vad som ska göras. Absolut. Ja, men för att baksidan av att vara en byrå som kan för många tekniker har vi märkt är att vi är inte bäst på någonting. Vi kommer från det hållet där vi kunde jättemånga plattformar och där vi kände att vi marginaliserades i vår spjutspetskompetens. Så att jag tycker att kunden skulle tycka det var bättre om man gick in och sa vi har ingen plattformsval, vi måste prata med vad syftet är. Men utmaningen är om du kan för många saker så är du för bred och då har du inte senaste kollen på alla trender. Liksom. Så det finns
en konflikt. Men är det inte lite mycket begärt att säga att kunden ska veta vad de ska välja för publiceringslösning? Ja, men jag tycker att marknaden börjar nu bli så pass mogen så att det är jättemånga som börjar förstå och har gjort sina egna analyser. Ta Henrik som de gjorde sin analys och har valt plattform innan de kommer till leverantör. Eller vad säger du, Henrik? Ja, men exakt så. Men jag tänker på användarvänligheten igen. Vi är ju kanske 30-50 personer som är inne och uppdaterar sajten och postar grejer. Det är ju 50 olika behov. Vissa är jättevana användare, älskar hålla på och pilla och fixa och dona. Vissa vill ju bara klistra in en text från Word och hoppas att det blir bra. Så att det är ju liksom det också, man kan inte bara göra inlösning utan man måste nog utbilda och anpassa efter det. Alla vill göra olika. Och alla ser ju olika också, för att om man hänger väldigt mycket på Facebook och pratar i grupper eller postar notes eller allt vad det nu heter, fråga inte mig, jag är inte från stan, men då förväntar man sig ett snarlikt beteende från allting. Det är ju fördelen som du säger när man kommer från WordPress.com, ja, men jag går till min egen installation och känner mig trygg och säker för att allting är som det alltid har varit ungefär. Men om jag inte kommer därifrån, om jag kommer från Episerver och mina behov, det jag tror är mina behov, kommer vara knutna till vad jag hade snarare än vad jag skulle kunna få. Eller jag väljer WordPress för att ja, men det är störst och det är bäst och det är vackrast. Och gud vad jag älskar alla utvecklare som jobbar med WordPress. Men sen kommer jag in i det och ja, men det funkar, det är inte så komplicerat. Men gud vad fult det är. Ska jag sitta och jobba i det här? Verkligen. Har du sett Medium? Det finns potential till förbättring. Låt oss publiken hålla med. Hur gör vi det då? Hur ska vi förbättra WordPress? För att det är trots allt öppen källkod. Och här sitter det ett gäng människor som jobbar med WordPress på olika sätt och vis med gott om input. Hur kan vi, alla vi, bidra till det här? Hur många är det idag som laddar ner WordPress för att installera som en blogg? Så som man gjorde för 5, 6, 7, 8 år sedan. Då tog man ju hem WordPress och installerade på sitt webbhotell och så drev man en blogg. Gör man det då? Det är ganska många nedladdningar, men vad det faktiskt används till är ju lite svårare att plocka ur statistiken. Det finns ju förvisso väldigt gott om sajter på nätet också, men en stor andel av dem måste vara små webbar. Ganska personliga. Vi har ju, det går ju ett rykte om att bloggen är död och nu ska allting vara någon annanstans. Det är bullshit. Men det är det som är kul att pumpa ut. Så det är nog en andel. Däremot så har de ju konkurrens från Facebook och Medium och inte minst WordPress.com som ju är hur många 100 miljoner användare? Ja, för jag tänker då, ska jag starta en blogg idag så är det ju inte att jag laddar ner filerna och håller på att fixa, utan det är ju Medium eller WordPress.com. Hur många här skulle göra så? Hur många skulle ta en hostad tjänst för att starta sin nya feta blogg? Och hur många skulle faktiskt installera WordPress? Vi börjar med vilka använder Medium eller WordPress.com? 5 personer. Gå härifrån. Vi börjar utveckla republiken, det är därför. Alla kom dessutom från Nordelis. Så resten installerar alltså själv? Ja. För att man kan. Ja. Alltså, så. Kanske inte helt representativ publik här. Men... Det vi kommer till är ju kanske att WordPress måste kanske splittra sin utveckling lite grann. Det är lite den jag försöker. Det är någonting som har varit uppe, att det ska finnas en bloggversion och en CMS-version. Tycker vi om det? Intressant. Ja, men apropå den frågan du ställde tidigare, hur kan man förbättra, vem ska förbättra, hur kan vi förbättra användargränssnittet? Jag frågade faktiskt utvecklarna hemma på Fröjd inför den här dagen, så här, vad tycker ni att man ska lägga mer fokus på användarupplevelsen för WordPress? Och då sa en av dem, nej, jag tycker att det läggs för mycket fokus på användarupplevelsen. Man borde lägga mer krut på utvecklarupplevelsen. Sen kvarstår ju frågan vem som ska göra det och hur vi alla kan hjälpas åt. Men det var ett annat perspektiv på saken. Jag vet inte vad ni andra säger. Jag är väldigt nyfiken på att höra vad utvecklarupplevelsen är för någonting. Vad sa du? Vad är utvecklarupplevelsen?
Ja, det är ju hur man använder det helt enkelt, hur man jobbar med det, hur man installerar, hur man väljer plugins, alltså allt liksom, ja, det är ju ett fantastiskt ekosystem att jobba med, men det är ju också det som är dess förbannelse på något vis, att det är så splittrat, det är så mycket, det är mycket arv, det finns otroligt mycket man kan göra, men det finns också otroligt mycket fel man kan göra. Så. Karin, du hade en fundering. Nej, men jag tänkte på, jag har sett förslag om att just att göra WordPress modulärt, att liksom det finns en kärna och sen så beroende på om du gör en blogg så kan du aktivera. Det är det Jetpack tänker det utgår ifrån, att man skulle göra hela WordPress. Och jag tror också det skulle finnas en värde i det så att man kan aktivera det som man faktiskt använder så att man inte får allt det där bagaget på köpet varenda gång. Så en miniversion och installera vad du vill ha i praktiken. Vilket är exakt tanken med teman och tillägg till WordPress. Och det är väl det man kommer fram till lite hela tiden, att var drar man gränsen? Hur långt ska man gå? Vad kapar vi om vi ska kapa? Jag tror att Matt Mullenweg sköt ner hela idén av att splitta WordPress därför att han menar på att det är redan modulärt. Däremot så finns det ju en hel del jobb att göra för att göra det lite mer lättanvänt och så vidare. Vad det gäller att se vad som passar ihop och inte passar ihop. Vi frågar publiken. Hur många har fler tillägg, alltså plugins, har fler tillägg än 5 som standard? En majoritet. Hur många tillägg är för många? 10? 20? Där kommer några. Det är jättegenerella frågor, självfallet. Hur många tillägg tycker ni är för många? Jakob? Vi begränsar till 5 ungefär. Och det är där ofta säkerhetsbristerna ser, tycker vi. Och när vi tar över sajter som har gått åt skogen så är det oftast där problemen ligger. Vi utvärderar alltid alla plugins innan vi ens tar dem, skulle jag säga. Men det finns ju några som jag är lite nyfiken på vilka era favoriter är, till exempel. Men vi, ja, 3 till 5 kanske, ungefär. Jag skulle säga att det är inte antalet plugins som är poängen. Alltså jag har gjort som standard att jag har en site-plugin som följer med. Då, så att ifall de inte vill använda temat jag har gjort så kan de ta ett eget tema, men mina funktioner finns i en plugin. Men har man fel plugin så räcker 2 ifall det är en som sänker sajten. Liksom. Så det är just det att de får hålla. Ja, men verkligen. Det beror ju på, som det vanliga svaret på alla frågor egentligen. Det beror ju på vad man vill åstadkomma. Men jag kan ju säga några favoriter för vår del är ju Advanced Custom Fields, Elastic Press. Gravity Forms, definitivt. Ja. Just. Ja, men det beror jättemycket på om det är nedladdade plugins eller egen kodare. Vi som då har fördelen att sitta med ett utvecklarteam som kan bygga plugins åt oss. Och då blir ju inte pluginen så stora och de har full kontroll på dem och vi kan testa dem ordentligt och vi vet att de förvaltas. Då är ju inte liksom antalet så viktigt egentligen. Ja, men det kokar ner till förvaltning sen. Det är en sak att välja ett plugin som verkar jättebra, superduperbra. Men sen kommer förvaltningsproblematiken. Det är oftast där som en stor utmaning ligger. Vilket gör att vi nästan aldrig väljer färdiga plugins. För att man vet ju inte. Även om det är 37 000 som har laddat ner det så betyder det inte att den kommer utvecklas vidare imorgon. Så hur löser ni den frågan? Ni har gått med på att installera ett tillägg. Det underhålls inte längre eller det drar åt ett annat håll. Det blir uppköpt och blir spammigt och köper premiumtjänst. Vilket just Google Analytics-tillägg råkade ut för. Det heter Monster Insights nu och det är ganska säljigt. Hur löser ni det? För det är någonting kunden får se när han trycker på den där uppdatera-knappen. Det är en utmaning och framförallt när du har ett SLA kopplat och vi försöker ibland ge oss på diskussionen att begränsa SLA till de pluginsen som vi tillsammans med kunden har valt. Och om de väljer någon som inte är på listan så friskriver man sig från SLA. Men det är en förvaltnings- och driftsfråga. Vi kommer mycket till förvaltningen, känner jag. Det är tydligen det som är det stora problemet här. Eller, ja, men det är inte svårt att sätta upp en WordPress-sajt. Det är ju att maintaina den under lång sikt. Det är ju där utmaningen oftast handlar. Så låt oss prata lite om det. Vad ingår i era förvaltningsavtal mellan tummen och pekfingret såklart? Nämn inga kunder vid namn. De blir arga.
Vad sa du? Vi börjar här. Förvaltningsavtal, vad ingår i era avtal? Men att uppdatera WordPress och de pluginsen som är, det är en stor del. Och i vårt fall så driftar vi också fast med underleverantörer och support, att man, om någonting är fel, om någonting händer. Och man får hjälp helt enkelt. Samma för dig Petronella, eller har ni mer? Ja, men ungefär samma. Vi skiljer på reaktiv och proaktiv support också. Att vi kan att vara tillgängliga när det både göra säkerhetsuppdateringar och sånt liksom, regelbundet, men också att vara tillgänglig om man vill ha svar på någon fråga eller få hjälp med någonting. Eller om vi också ska vara, vi vill gärna dra det åt att vi ska vara mer proaktiva också, att vi ska driva den här lösningen då framåt. Vi tror inte på att man är klar med en sajt och sen lanserar man den och den alla lever lyckliga liksom dagar efteråt, utan man vill gärna inte bara supporta den, hålla den vid liv liksom, utan att vidareutveckla och bygga till saker. Och det säger väl också en del om liksom storleken på de projekt och kunder vi har såklart. Alla har inte möjlighet att göra så, men det, vi ser gärna så på det. Ja, jag har inga förvaltningsavtal överhuvudtaget. Jag saknar verkligen en svensk typ WP Sidecare. Jag kan liksom slussa över någon som tar hand om det där. För jag har inte resurser och det är inte det jag tycker är kul. Och det är liksom, ja, jag har så gott jag kan försöka utbilda kunden i det, men det finns en brist. Alltså. För en byrå kan ha en långsiktig relation. Jag har inte den samma långsiktiga relationen till dem. Men det är verkligen något som skulle behövas. Det är många som är i din situation. Och det är därför förvaltning alltid kommer upp på WordCamps. För att det är ett stort problem. Antingen så vill man inte, eller så kan man inte för att man binder upp sig för mycket men det är för lite pengar. Eller så vill inte kunden och så får man det där skitsamtalet klockan 3 en lördag, min sajt är vit. Förut var den inte vit, det finns inga länkar, den är borta. Nu har någonting hänt med HTTP-accessen, ta bort .maintenance, problemet löst. Men det är fortfarande ett samtal man inte ska behöva få därför att någon ska gärna lösa det till dig. Ja, men jag tycker man ska vara såklart kunna vara ta hand om den sajt man den lösning man själv har byggt. Men det är ganska, sen kan det vara precis som Jakob var inne på, svårt att ta över någon annans och ja, dels veta hur det är tänkt från början, varför man gjort på det här viset och stå för att det ska funka och ha SLA och grejer för det. Det är kämpigt. Ja, men vi pratade med Henrik i lunchen där att vart tredje år går era avtal ut. Och då kan ni välja en ny webbbyrå. Och måste. Ja, vi måste göra en nytt avrop helt enkelt. Så då kan det ju bli en ny konsultbyrå. Och det, i WordPress-världen så låter det som kund fantastiskt att man byter på tredje år. Så får nästa webbyrå vara på tårna. Men som utvecklare och förvaltningsansvar så är det en utmaning. Jo, men vi har ju varit rätt hårda att kravställa att det ska vara lätt att byta. Det ska kunna byta både utvecklare och byrå. Vi ska kunna... Alltså skrev vi in från början att men tänk om WordPress havererar fullständigt, då måste vi kunna byta CMS lätt. Det ska vara lätt att exportera och bara dra vidare. Så är det ju kanske inte med alla system. Ja, en fråga där uppe. Så frågan är, hur håller man sig ajour om att valda tillägg och teman fortfarande är säkra? Hur löser ni det? Ja, ajour håller man sig genom att följa utvecklingen. Val, vi brukar titta på antal downloads, antal kommentarer, antal hur stort pluginet är och reviews och så vidare. Det var så roligt. Jag satt på middag med honom igår och han sa att jag ska ställa en jätteklurig fråga. Så att Petronella, varsågod. Tack väl. Ja, men, både ja och nej skulle jag säga. Det är en bra fråga. Upprepa frågan. Så. Jag vet inte vad han frågade. Uppenbarligen så gillar folk inte Revolution Slider. Är det för... Jag tror vi tar den över några öl senare istället. Hörrni, en fråga till publiken. Hur många här inne bidrar till WordPress ekosystem på något vis? Och med det definierar jag släpper tillägg, släpper teman, hjälper till på supportforum på wordpress.org eller självfallet bidrar till översättningar och core. Hur många här inne? Ska vi säga 15%?
ungefär. Mm. Det är faktiskt ganska högt. Därför att de flesta tycker det är lite tufft att komma in i det. Bidrar ni på något vis och hur? Vi hade ett problem att vi ville men ingenting hände. Så kunden gick alltid före. Så vi började sätta och så började vi prova med olika dagar. Och när det funkar och när vi såg att det aldrig blev av. Trots att vi hade sagt torsdag så blev det aldrig torsdag för kund gick före. Så nu har vi satt måndag 10:00 direkt efter måndagsmötet. Då sker det varannan. Så har vi lagt en lagom, det är ungefär som att blogga. Du kan inte sätta att du ska göra det varje vecka. Utan vi har satt 2 timmar varannan måndag och svara på forum, hjälpa till i ACF och så vidare. Så att vi har laborerat mycket med tid och hur och när vi ska göra det för att det ändå att det ska hända någonting. Ja, vi vill gärna bidra, men precis som ni så sitter vi i kundrelationer i första hand som går före. Men såklart bidra genom att rapportera buggar, patchar och så vidare. Liksom det gör vi. Men vi bidrar kanske inte till core-delen så, tyvärr. Jag gör inte så mycket nu. Jag var tidigare lead developer för ramverkstemat som heter Thematic. Men det är sadly rest in peace med det här laget. Har inte haft så mycket tid. Men det som har blivit är väl då om det är någon som laddar hem. Till exempel var det en person som ville göra en podcast i podcast-site och så hade det tillägget upptäckte saker som behövde förbättras för att översättningen funkade inte för att han hade några strängar som inte fixade. Då gör jag en pull request för det och sådär. Så det är oftast det som är i linje med redan det projekt jag gör. Jag har inte tid att liksom lägga eget arbete på det sättet. Vi har ju kravställt från början att vi ville dela med oss av temat, men sen är det ju som flesta byråer har ju ett framework som de inte vill släppa såklart. Men vi försöker jobba på det, men vi har väl inte riktigt kommit så långt som vi vill. För att, jag vet, med privatfrågan om utvecklare så vill de ju alltid tvätta grejerna innan de släpper dem fritt. Och det händer ju nästan aldrig att de gör. Nej, men det är ju, vi har också haft den ambitionen att det vi gör, även det vi bygger för kund ska vi kunna dela med oss av. Men det ställer ju också andra krav. Jag försöker egentligen inte bortförklara mig här. Jag tycker det är fantastiskt att det är jättemånga som bidrar. Men det ställer krav på just underhåll och på support och grejer som... Även om det inte är formella krav så ska man ändå leva upp till att det ska funka och underhållas och så vidare. Så att det, ja. Ja, för släpper du någonting på wordpress.org då finns alltid förväntningen där att man kan alltid komma och liksom ställa frågor och du ska alltid vara tillgänglig och det ska alltid finnas svar. Och vi hade också det problemet att vi hade ett eget forum och sen fanns det forumet på wordpress.org. Och liksom, jag kan inte bevaka 2 forum samtidigt, jag har liksom inte tid för det. Så det är också den biten om man släpper något. Tänk om fler kunder var som ni, Henrik, och säger att vi vill släppa. Fast det stannar vi att vi har sagt att, tyvärr. Ja. Men vi hoppas. Jag upplever mycket att det handlar mycket om hur man luttrar sina kunder. Om de förstår att det finns ett alltså värdet i återfört, det är ju liksom, trots allt inte bara free beer, utan det är free speech. Även om vi får ju free beer, det kan hoppas. Men vi tar det. Men då är det att om man kan göra saker som är generella för många kunder och man kan ha förvaltningsavtal, då är det liksom i allas bästa att man faktiskt förvaltar de här sakerna som ligger på WordPress.org. Vi har en massa saker som ligger på WordPress.org som vi underhåller och som kunder faktiskt betalar. Så det är inte bara det är inte vår byråtid, det är som allt som går. Och visst, vi lägger också vår byråtid, men vi lägger också kundernas tid, för det är kundernas intresse och att andra människor kommer in och säger du, jag har gjort den här förbättringen, varsågod. Då får kunderna det också. Vi granskar det och så trycker vi in det. Men sen också att andra letar buggar. Det är jättevärdefullt. Så att ju mer man kan övertyga sina kunder att open source är en bra grej, framförallt i ett förvaltningssynpunkt, så desto bättre går det. Jimmy tvingar in kunderna. Han säger lite mer. Han lyfter faktiskt en grej som är lätt att glömma bort när man lyckas få en kund att jo, men det är okej att släppa det här. Det är att man faktiskt kan få buggtestning och till och med commits utifrån. Och det är ju gratis utveckling för kunden. Så i det stora hela så kanske vi som byråer ska vara lite, inte tuffare, men lite smartare i hur vi trycker på våra kunder. Jättebra input, Jimmy, för det handlar mycket om hur man bokför sin byråtid. Men och andra utmaningen är såklart när kunderna säger att det där du har gjort för oss, det får ingen annan använda.
Och den argumentationen kan vara tuff. Liksom. Och ska du göra det så ska vi inte betala fullpris. Bla, bla, bla. Vi börjar gå lite kort om tid. Hörrni, det finns en fråga som behöver lyftas och jag vet kommer att lyftas lite mer senare. Men det är ju så att det nu är lite ont om översättare till WordPress i och med att Mattias Tengblad som har jobbat jättehårt och gjort ett kanonjobb genom åren inte längre vill driva översättningen av WordPress och en massa tillägg och så vidare. Så det här är faktiskt någonting där vi alla kan hjälpas åt och hjälpa till att bidra till WordPress i Sverige och tillägg och så vidare. Därför är det jätteenkelt. Ska ni på Contribute Day imorgon så finns det säkerligen någon som kan visa hur man gör om det låter läskigt. Men ärligt talat, det är bara att gå till make.wordpress.org, leta rätt på översättningsgruppen som heter Glottpress av någon lustig anledning och använda det webbgränssnittet för att stoppa in förslag på hur någonting ska översättas. Sen kommer en redaktör att godkänna, neka eller revidera så att det helt enkelt blir någonting som passar in. Så vill ni bidra, vilket ni förhoppningsvis vill, och har en halvtimme över, logga in där, peta in några strängar och känna att ni har gjort någonting bra. För att det är ju ganska viktigt att vi kan ha WordPress på svenska så att såväl kunder som utvecklare kan slippa få ett mishmash av svenska och engelska. Så gör det, gör det. Jag tänker sno några minuter till eftersom de körde över tidigare. Jättesnabb trendspaning. Hur många här köper teman eller tillägg? Drygt hälften. Hur många här i panelen använder köpta teman eller tillägg på något vis? En. Ja, just det. Okay. Gravity Forms kom från publiken, så det var två som var lite stöddiga där. Ja. Hörrni, vad tror ni om att skippa traditionella WordPress-teman i PHP och byta till en helt JavaScript-driven frontend med React eller Vue eller Angular eller vad man nu tycker är ens religion? Hur många här tycker det låter som en bra idé med JavaScript-frontend? Inte riktigt hälften. Ja, mer. Här då? Jag tror att det kommer ta tid, för framförallt är det just alla de här 18 000 plugins som finns som bara spottar ur sig PHP och som kanske inte, men om jag ska utnyttja det så behöver de fixa en egen liten endpoint som jag kan använda, för annars så sitter jag där i alla fall alla 1000 shortcodes och sådär, så det kommer ta tid, även om det kanske är det man ska säga trendspaning i utveckling kommer dit, men jag vet inte om det kommer bli nästa år direkt. Ja, men jag vill också säga, återigen, det beror ju på vad man har för behov, vad man vill åstadkomma för någonting. Men det är ju en väldigt spännande utveckling i alla fall med hela det här liksom, decoupled, headless, liksom, hur man, vad man ska, ja, när och varför och hur. Och lite så här filosofisk fråga, vad blir kvar av, liksom, vad blir WordPress i slutändan när man börjar liksom använda bara delar av det eller använder olika saker. Jag tittade på Noel Talks snack här tidigare som var väldigt intressant kring liksom hur man kan använda WordPress som liksom någon typ av kärna på olika sätt. Men vad är det då? Är det ett publiceringsverktyg? Är det ett admin-gränssnitt? Är det eller vad, ja, vad kommer det vara i framtiden? Det skulle vara, det kan vi ju spå om någon gång över en öl. Bra inspel på nästa fråga. Hur många har funderat att använda WordPress som backend till en app? Det är fler än väntat. Ska vi säga 23,8% här då? Ja. Ja, men vi har funderat på det till intranätet just för att få ut det på ett lätt sätt till mobil faktiskt. Mm. Slutligen skulle jag vilja prata lite kort om säkerhet för att det verkar fortfarande vara så att vissa tror att WordPress inte är säkert. Hur många här inne tycker att WordPress är osäkert? Två personer. Tre. Vill ni komma upp och internet är osäkert och allt är hackbart. Går du ut på gatan också? För den är också osäker. Jag gör massor med saker som är osäkert. Vi ska få se ikväll.
Jonk, mina vänner. Hörrni, ingen uppdaterar. Det är faktiskt ett riktigt bra inspel i det hela. Tycker ni att WordPress är osäkert? I grunden nej, absolut inte. Men det kan göras osäkert om man gör fel. Ja, men precis. Jag tycker det är fel att säga att WordPress är osäkert. Men det är klart att det finns jättemånga gamla WordPress-sajter där ute som är väldigt osäkra, kan man konstatera. Och det här med säkerhet känns som att det kommer högre upp på agendan, inte bara för de insatta utan också för privatpersoner, för alla egentligen, i och med ju fler uppkopplade prylar vi får, ju fler viktiga affärskritiska system, men också att man kan ta sig in i affärskritiska system via sådana som man kanske inte tänker sig är affärskritiska i första hand. Men, ja. Vi har ju inte haft några sådana problem ännu, men vi vidtar ju åtgärder för att vi inte ska få det heller. Men det kommer ju alltid vara så att en slutanvändare är det största hotet. För det, nej men det är just det, man kan ju gå hur långt som helst. Jag hade en kund som kom till mig och hade en hackad sajt. Och i slutändan så, vad kom det ifrån? Vad kom det ifrån? Jo, nej, du hade ju en brute force attack för att du hade ett lösenord på 4 bokstäver. Ja, okej, okay, nu ska vi ha ett snack. Liksom. Det är i slutändan så är det. Återanvändning. Det är grundläggande internetsäkerhet gäller överallt, inte bara WordPress. Hörrni, där har vi en fråga uppe. Låt höra. Ett tips för att ha lite koll på när någonting blir osäkert. Sätt upp en Google Alert på de tillägg och teman du använder. Och lägg till något lämpligt sökord. Exploit till exempel, hack, någonting liknande. Så kommer Google spamma dig så fort att du har laddat ner och installerat skit. VP Vulnerability. VP Vulnerability Database, de har ett API. Någon borde bygga ett väldigt smart tillägg som kollar allting du har på din installation däremot. Det gör du imorgon på Contribute Today. Perfekt. Där uppe. Här fick vi en annan vinkel på att öppna upp för med sin utveckling och släppa delar som öppen källkod. Och det är ju att det behöver vara ömsesidigt. En ideell förening tog som exempel som har ont om pengar. Varför ska de betala för utvecklingen som andra kan använda och byrån då får betalt för? Väldigt kort sammanfattat. Hur tacklar man en sån fråga? Ja, alltså det är ju en svår fråga därför att det byrån lever på är ju vår kompetens omsätts i tid som vi lägger på att bygga och rådge kring de här tjänsterna. Och det är ju det är det vi går runt på helt enkelt. Och om vi kan hitta snarare liksom en värdebaserad debitering så att säga, att vi ger våra kunder något som de uppfattar som värde snarare än att det handlar om tid eller liksom rader, kod eller vad det nu liksom är rent konkret. Det skulle ju underlätta för oss att göra sådana saker. Men i och med att det är det vi går runt på helt enkelt. Så krävs det ju liksom jag tror att det krävs en individuell drivkraft. Att man har eldsjälar som,
som vill syssla med det och som tar ansvar för det helt enkelt. Eller att man just avsätter tid på byrån att så här, det här är något som vi ska bidra till, för det tror vi på. Och då gäller det att leva efter det också, helt enkelt. Det behövs kanske ömsesidiga eldsjälar, både från utvecklaren och kunden, för att det ska fungera. Hörrni, vi har slut på tid. Jag tycker vi har panelen ett jättestort tack och en applåd.